nu ska vi bygga ut det här. Här har vi precis samma krets som tidigare. Att vi har då 3,2 volt spänning från microbit här. Här har vi den här LDR-resistorn. Här har vi då R1 som är på 2,2 kiloohm här i mitt experiment. Och sen har vi då en ledning till P0, pin P0 på microbit. Nu ska vi bygga ut det här med en LED och en resistor. Så att här har vi då en röd LED ska vi sätta. Och sen en resistor på 47 ohm för det passar just för leddar som ska kopplas till microbit. Och den här leddens plussida ska vi koppla till port P1 eller pin P1 på microbit. Och nu kommer vi att programmera så att när det blir ljust så ska den här ledden slockna och när det blir mörkt så ska den tändas. Ja, nu har vi då den här tidigare LDR- och resistorkopplingen i serie. Men nu har vi kopplat till då en LED, en röd LED-lampa och en resistor på 47 ohm. Med det så här, den här LED-lampan så lyser vi en maxspänning på 2 volt. Så det ska man helst inte överskrida. Därför har vi ett skyddsmotstånd på 47 ohm som tar hand om ungefär 1 volt spänning. Och då har jag kopplat då det här motståndets ena sida till jord och sen har vi kopplat då den här leddens plus ben till P1 på microbit, port P1. Och så ska vi programmera så att när det blir mörkt så ska den här ledden börja lysa och när det blir ljust så ska den slockna. Jag kallar en variabel för limit och sätter värdet 600 på den här gränsen. Det var ju så att i normal ljus här nu så var det någonting på 700. Så jag satte gränsen lite lägre. Att när det blir mörkt så blir det mindre värde. Sen har vi då en loop som går oändligt många gånger. Sen läser vi av pin P0. Pin value heter då den variabeln. Som läser av pin P0. Och så kommer då en villkorssats. If, then, else. Om det här pin value är större än det här gränsen limit. Det vill säga det är ljust. Då kommer den här P1 att få värdet 0. Det vill säga den går till 0. Och då slocknar den här ledden. Om det här inte gäller. Det vill säga att det här pin value är lägre än den här gränsen, 600. Då läggs pin P1 på 1, det vill säga hög spänning, det vill säga 3,2 volt. Och då lyser den här LED-lampan. Och så gör den en halv sekunds paus. Och så testar den hela tiden nu då. Varje halv sekund så testar den ljusstyrkan. Nu sätter jag fingret på och det blir mörkt för den här LDR-resistorn. Och då tänds LED-lampan. Nu tar jag bort fingret, då blir det ljust och då slocknar den. Så nu kan vi alltså då reglera någonting med det här LDR-motståndet. Vi kan alltså få någonting att hända. Man kan alltså bygga ut det här om man vill från en LED-lampa till någon annan typ av lampa. Men då kräver det lite mer kopplingar.